Hej och välkomna till en ny video. Det var tanken att vi skulle vara så här superseriösa idag. Men sen gick det över när jag såg den här. Alltså på riktigt, kolla! Vilken jävla pulka! Vi ska köra GTR-en lite senare i videon. Då ska vi ut och filma och härja och ha kul med lite hojar och grejer. Men först, vi ska provåka den här. Hur gör man då? Hur gör man då? Trycker man... Jag kan inte få in. Hur gör jag då? Måste jag ha bälte på mig kanske? Kan det vara så? Fan också vad dum jag känner mig nu. Att man ska känna sig så jävla dum varenda gång man... Alltså, jag orkar inte. Kom runt på andra sidan. Ska jag... Hur får man i? Jag vågar ju inte ta i bara. Åh, det var så enkelt. Wee! Vilken jävla pryl! Alltså det här var, det, vilken, den här måste jag ha. Woo! Jävlar vad han går! Vilken jävla fryd! Fordon 1, avklarat. Vet du vad, jag kommer få det bästa någonsin. När man är riktigt arg, när man kommer hem och frugan har ställt till med någon oreda, då kan man liksom komma hem och bara... Det känns så manligt. Så, skit i det här. Nu går vi in och kollar på GTR. Vet du hur en GTR låter? Exakt så här. Så låter det för jävla gött alltså. Okej, varför vi är i Surahammar idag, det är för att vi ska provköra den här bilen. Och det är min kollega Jonas Bogelings gamla GTR som han har lagt ner oändligt mycket pengar på. När jag frågade, vad har du gjort med bilen så att jag vet att jag säger rätt i videon? Då fick jag alltså en lång jävla lista, så jag tänkte så här. Jag bara bränner igenom den, John. Okej, den har 850 hästar och 1100 newton. Den har gått 6500 mil och är från 2019. Den är röd, så långt är jag med. HKS GT800 Turbo Kit. HKS kolvar och stakar. HKS toppackning, ARB, ARC-bultar, ASMU. One eternity later. Titanhjulbultar. De visste ju också vad som var. 850 hästar, 1100 newton. Och den släpper han iväg oss där. Bara ut och kika läget lite. Han sa, Linus, du hade ju GTR. Men tyckte du att den var tillräckligt snabb? Jag vet inte, sa jag. Han bara, bra, då måste du provköra min. Så det ska vi göra just nu. Men vi ska kolla igenom bilen lite mer noggrant. Vi ska lyfta på huvudet och kika där först. Okej, vem är jag nu? Jajamän, jag är Megan Fox i Transformers. Okej, det bästa är att han har byggt det så att det inte ska synas att det är så mycket mos i. Allt är väldigt diskret. Så när man lyfter på huven, hade inte jag vetat hur en GTR-motor ser ut från början, då hade inte jag reagerat. Dumparna, som jag kallar för små trumpeter, de kan man liksom ställa så att de blir återcirkulerande eller inte. Det här är också någonting som avslöjar att det är någon som inte vill att skiten ska brinna i alla fall. Den är trycksatt. Så om det skulle bli tillräckligt mycket värme och det börjar brinna, psh, då har du ett litet mobilt släcksystem. Skitsmidigt. Sitter fyrtumssystem hela vägen. Allt är gjort på den här bilen. Så. Okej, ska vi ut och ta en liten sväng? John, hoppa in i bilen. Jag kan säga så här direkt. Det är en jävla skillnad på mot min GTR. Jonas är ju extremt pedant. Så han har ju alltså fixat alla de här barnsjukdomarna som jag hade på min. Displayen är utbytt. Det är uppgraderad display så att det blir som en Nismo-display. Alla knappar och sånt här. Det kan vara lätt att det blir glapp i dem och sånt. Det har han också fixat. Åh, vad gött! Och de här, det ser ut som ett gammalt tv-spel. Vi ska se vart... Här har vi... Alltså, displayen är så jävla skarp och fin. Sitter det R-däck på också? Tror jag. Jag har inte en aning. Jag sitter ju bara chansar här. Återigen, vill ni ha en motorkanal kan ni knappa vidare. Oj, jävlar. Han vill bara iväg, det är helt sjukt. Jag värmer ju bara upp bilen. Snart varm. Vilken jävla biljävel! Tog vi bort den här köp mig skylt?
Oj, den där. Linus, du har åkt falsk skylt. Alltså första intrycket, det var länge sedan jag körde en GTR alltså, men det är en fruktansvärt frän bil. Det är så sjukt, det känns på riktigt som att köra racebil på gatan. Och just det här, man känner att det var effekten vill iväg. Jag är så jävla taggad, han ska få upp lite temp i lådan och det. Så vi kan få kliva på i alla fall en gång. Nu jävlar. John, you know the drill. In i bil, fan för fan, hoppa in. Hoppa in i bil, för fan, så är det. Eller som en polare till mig brukar säga, go Hulten! Kram från Selma. Typ så brukar han skrika, det är skitkost. Jag vet inte varför han gör det, men jag tror han är lite. Wow! Fan, vilket här. Vi mötte precis en polare på hoj, så vi måste kolla vad den där även går för. Och vi håller oss, det är 120 väg och vi håller oss prick 120. Så no bullshit here som vi brukar säga. Alltså fan vad den här bilen går alltså. Att 120 kan kännas så här fort, det är helt sjukt. Wow! John, vi måste släppa av dig så att du får höra ljudet utifrån om jag och Paco kommer förbi. Vi på safe-mappen. Det finns en mapp som är betydligt hårigare än det här. Den ska vi inte upp och tafsa på. Det vill jag inte göra med en bil som vi lånar. Absolut inte. Bernardo! Smällen, så du? Pang bara så. Jävlar vad micken pikade tror jag. Det är vår, det är på gång mot sommaren och vi kommer kunna härja hur mycket som helst. Superlagligt kan vi härja. Lyssna ner växlingen. Wow. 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 Är du singel eller? Jag blev precis homosexuell. Jag kan erkänna 121. Nej, nu måste jag få lämna tillbaka den här bilen. Jag kan på riktigt inte köra den här med. Det kommer sluta med att jag köper en GTR om jag fortsätter. Och det har jag redan haft. Och, nej, nu. John, ta över. Jag tänker inte röra ratten. John, fixa! John, jag tänker inte köra med henne. Fan, du är världens sämsta co-driver. Ja. Här behövde jag en vän i nöd när jag höll på att köpa en GTR. Och vad gör du? Sitter och tänker på att...
Sitter och funderar på isvärlden och fokuspunkter hit och dit och minneskort och MP3 och allt vad fan det heter. VHS och... Du satt och funderade på... satt och funderade på om DV-bandet skulle räcka hela vägen till Rego liksom. Jag är tagen. Jag är tagen. Det här var väldigt nära. Det var extremt nära att jag köpte en GTR nyss. Och därför var vi tvungna att åka tillbaka hit till Rego. Bara lämna av den här och säga så här, tack. Men nej tack. Vi kan inte pusha det här längre än så här. Jag ska inte ha en GTR. Men jävlar vilka roliga bilar alltså. Och vilket ljud. Åh, jag vet varför jag inte kan köpa den. Den är röd. Hade den varit svart då hade jag förmodligen redan ryckt den här. Alltså, det är... Nej fy fan. Vilken pryl. Fy fan Paco vad du kör. Hej Paco. Du lånade ju ett hoj nyss. Ja jävlar. Jävlar vad han körde. Jävla kille. Ja. Exakt samma skinnställ och samma kille. Ja men alltså, exakt. Men... Exakt allting var lika. Men du sa att du hade stått och tankat bredvid en ambulans idag. Vad tyckte du om att det var konstigt? Vad hade du sagt? Jag tycker det är stelt när jag säger att du ses sen. Fast inte varför. Du får fan ta det lugnt. Som han som körde hojen nyss som vi såg. Ja. Alltså så får inte du göra. Nej, då blir jag fan besviken på det. Alltså. Men du det är en fin hoj. Vad är det för hoj? Det är en Aprilia RSV4 2018. Ganska basic. 1000 kubikare, 200 hästar i motorn. Det är bra. Går som fan. Går som fan. Men du, jag ska köpa hoj. Jag funderar på att köpa sporthoj. Är det en bra grej? Nej. Är det det? Nej. Ja, men det är bra. Paco är sjukt övertygad om att jag ska köpa sporthoj. Men hade inte det varit roligt lite? Ja, var bara riktigt, lite. Riktigt kul. Det står mellan att köpa en Z800 typ, ish, och bara en öppen naken hoj. Eller så köper man en Kåphoj. Vad heter de? BMW 1200? S1000R. Ja, sånt ska jag. Och så fort som fan. Men du måste ha sån här läderdräkt. Ja, jag vet. Jag vet inte om jag leder på att bli lädergej. Ja, jag vet inte om jag kommer i. Alltså. Men vadå? Vad ska jag köpa? Ska jag köpa en snabbåkarhoj eller ska jag åka en till jobbet hoj? Åka till jobbet hoj. Du litar inte på att jag... Jag såg en kille som körde en röd GTR nyss. Han körde som fan. Körde också alltså. Som fan. Nej, det där är inte bra. Alltså. Han påminner om det. Såg ut. Omoget tycker jag. Nej, fy fan. Bra kört. Han som körde innan. Ja, nej, fy fan. Grymt. Det är kul att se er. Och nästa vecka så hittar vi på något ännu dummare. Glöm inte att prenumerera, gilla videon och lämna någon rolig kommentar. Kolla på bilen. Alltså, jag blir så jävla kär. Nu köper jag den här. Hej då!